Thank you.
kände ju inte varandra innan, men vi hade väldigt många gemensamma kompisar och så fort vi träffades ett dygn senare så var vi kära. Jag tror att det är en 担心未来不知道发生的事情，但是 it was pretty obvious that we were one and the same when after our first date we left. Neither of us wanted to like be the person to instigate. 这就是爱，这就是关系。Close.